också att säga. Vi tänkte sätta upp kavallstaket här, men vi gjorde aldrig det. Ytterligare en fågel till samlingen. Bra. Finns Lotta Jansson här? Lotta Jansson, välkommen upp. En applåd för Lotta tycker jag. Ska vi prata lite med Lotta? Du står där så du syns också i filmen här. Det blir film, det ligger på YouTube direkt. Hej Lotta, är det bra med dig? Ja, det är bra med mig. Vad jag förstår så jobbar du inte kvar på Tomteboda nu. Vad gör du nu? Numera så jobbar jag som träningsledare på Profon Hong Kong. Okej, vad gjorde du på Tomteboda när du jobbade där? Vad har jag gjort? Jag har gjort det mesta. Nej, men jag har jobbat i... Ingenting! Försökt hitta undan. Nej, men jo, du har jobbat med sortering på olika enheter. Jobbat i stort sett alla skift. Jag hann med en hel del år där nere. Trivdes du där? Jättebra. Fortfarande vänner som du träffar ikväll då, förstår jag? Jajamensan. Det är jättekul att se. Det är jättemånga här som är jätteroligt att träffa igen. Vilket år sa du att du började på Tomteboda? 86. 86. Var de kvar de här Star Trek-robotarna då? Ja, faktiskt. Det var det. Vad tyckte du om dem då? De spännade fortare än. Okej. Har du någon speciellt minne från din tid där som du minns särskilt? Ja, men jag vet inte om jag vill dela det. Nej, okej. Det är mycket hemligheter, det har jag förstått. Jag har gjort lite research. Ja, det där kan du inte säga, det där kan du inte säga, det där kan du inte säga. Nej, har du någonting du kan säga? Nej. Har gubben här också? Är det du eller? Nej, men det har varit jättemycket, jätteroligt. Men vi har haft himla kul. Jag tror att de flesta tycker att vi har haft himla mycket roligt. Tror du på en trevlig kväll här då? Ja, annars hade jag inte kommit. Perfekt. Tack så mycket. En applåd för Lotta Jansson. Ja, vi stannar där så kommer jag upp om en liten stund.